Framgångarna i MGP gjorde att vi blev tvungna att gå under jorden. Livet har nu blivit en evig flykt från ära och berömmelse. Våra överaktiva fans gjorde det omöjligt för oss att leva ett normalt liv. Man fick aldrig vara i fred liksom. Folk överallt. Inte ens mamma fick bort dem från mitt rum. Vi blev helt enkelt tvungna att fly. Rädda oss själva. Idag har vi brutit all kontakt med omvärlden. Ingen har sett och hört av oss under en väldigt lång tid. Oj, jag har ett textmeddelande. Jag ska in på nätet nu. Okej, jag fixar det. Ja, mamma. Vi har ätit pizza. Vi är inte hungriga nog mer. Strömmen kommer! Det här är min webbkamera och jag lägger ut en dagbok på nätet. Idag är det dag 10.042. Vi är otroligt hungriga. Okej, pojkar. Manager skicka textare. Vi har keikka ikväll. Eftersom dagarna ofta kan bli långa här ute i skogen händer det förstås att vi gör vissa undantag till vår livsstil. Jag är på stranden, vågorna kluckar mot land. Jag söker efter ett brev som vågorna för till min strand. Spänningen stiger och vinden blåser bort av sand. Jag söker men kan inte hitta sanningen. Allting går så fort, hur mycket ska bli ord och att det lämnar fotspår i sanden. Någon gång är man glad, men någon gång är man arg och att det lämnar fotspår i sanden. Och att det lämnar fotspår i sanden. En dag på stranden, det har man väl inget emot. Men utan att hitta mitt brev, det är en helt annan sak. Jag kallar på hjälp, men ingen svarar på min signal. Besvikelsen, den är stor för mig. Allting går så fort, mycket ska bli ord och att det lämnar fotspår i sanden. Någon gång är man glad, någon gång är man arg och att det lämnar fotspår i sanden. Och att det lämnar fotspår i sanden. Vinden blåser, solen skiner på himlen blå. Vinden blåser, solen skiner på himlen blå. Allting går så fort, mycket ska bli ord.